Ah, nej, men jag tackar så jättemycket för de som har gjort det. Om de har gjort det. Det känns som det. Jag har fått jättemånga fina sms och sådär. Så att, jag tycker att vi tar det här tillsammans nu. Hela Sverige. Vi gjorde ju det här tillsammans. Jag är ju en representant för Sverige. Så att jag kan inte ta på mig helt allt det här själv. Utan vi får göra det tillsammans.